välkomna till dagens video. Idag är det onsdag. Och då blir det den 20 september. Herregud, klockan är 7:15. Vi ska åka om en kvart. Jag börjar klockan 8 idag. Jag stod ju här bakom och gjorde morning. Eller framför. Jag stod här och så bara såg jag det här kaoset. Har ni sett? Vi har ställt allting här nu. Så att man i alla fall kommer in på toan. Men vi måste åka iväg med det här någonstans. Det här funkar inte. Till mormor. Och så tvätt här. Det här badrummet alltså. Vi måste göra någonting åt det här. Vi kanske får hålla på här idag. Hoppas att tvätten hinner torka. Det är ju så lite så tvätten torkar ju typ aldrig här. Det blir så fuktigt. Hej tjejer! Ska åka till mormor idag? Ja! Ja! Jobb. Nu ska jag in och jobba. Vi syns senare idag. Hallå! Nu har jag slutat jobbet. Klockan är 5:20 och vi är på väg ner till bussen. Alltid lite stressigt att ta sig till bussen. Ibland hinner man, ibland hinner man inte. Ibland springer man, ibland behöver man inte springa. Nu har vi gott om tid, så det är skönt. Men vad är det här för slinga? Hej barn! Vi kommer förlora bussen. Kommer vi förlora bussen? Ja. Nej, det tror jag inte. Jo. Tror vi kommer hinna? Mamma, det där. Hej. Hej. Väntar du på bussen? Ja. Ska du ha mammas kaffe? Nej, hur du tycker. Det är väldigt gott. Nej, går inte. Och sen kanske med det att vara knäppis. Va? Kan jag få smälla ditt kugghuggummi bara, så jag kan äta bull? Nej. Jo. Nej, okej. Vad är det? Det var roligt. Nej. Hej Danny, hej Danny. Heta hej Danny. Hej mamma. Nu är vi hemma igen. Klockan är 5:40. Och jag tänkte värma på lite rester från igår. Det blir köttfärs och spaghetti till middag. Det blir bra tjejer. Nej. Varför inte då då? Ja. Ja, jag tänkte väl. Ni älskar ju det. Mamma, kan vi ha saft till? Vi har någon sån här måltidsdryck. Får jag rita en teckning för tomte bakar jag när jag kan ha för paket. Ska du göra det? Adelie ska rita en teckning idag till tomten. Vågå. För hon ska sluta med napp. Idag. Imorgon. Du slutar med napp imorgon. Du kan rita teckningen imorgon då. Nej, jag vet inte. Men jag kommer sluta med napp idag. Okej. Yeah. Jag vill göra det. Du slutar med napp idag. Ja. Vi nu var hos tandläkaren. När Adelie var 3 år. Då sa tandläkaren att vi skulle börja trappa ner med nappen vid 4 års ålder. Så det har vi gjort. Vi trappade ner och sen så nu i slutet så har hon bara haft den när hon sover. Och sen så någon gång när hon har varit riktigt ledsen. Men nu har vi bestämt att det är dags att skicka iväg nappen helt och hållet. Så vi ska skicka nappen till tomten. Nej, så att du får önska dig någonting i julklapp av han. Kolla, det var det. Oj, eller hur Adi? Skicka nappen till tomten. Och för att det måste jag, för att jag måste göra det. Mamma, först kommer jag rita och sen kommer jag rita med klisterbord. Okej, okay. Lycka får också vara med och rita. Ja, Lycka du ska också få. Men vet du vad Adelie? Nu är det så här, även fast du skickar iväg dina nappar så kommer ju Lycka fortfarande kvar sin napp. Så du vet om det? Ja, för att jag vill inte ha napp. Nej, vi testar i natt så får vi se. Så skickar vi iväg det här imorgon till tomten. Perfekt!
Klockan är 7:30 och vi har en obehagligt trött unge här hemma. Hon är så läskig och obehaglig. Så det är dags att lägga sig. Eller vad säger du? Men hör du. Du har ju faktiskt tvättat dig precis. Och så bara ritar du ner hela dig igen. Du. Hallå. Hör du mig? Är du trött? Är du trött? Jag är så trött. Vill du Lalle? Lalle. Okej, men du, mamma måste ta bort tvättställningen där. Oj, oj, oj. Backa. Så. Ska vi bädda? Ska vi visa hur vi gör varje kväll? Då gör vi så här. Den här madrassen är kvar från... Ja, det var sjukt. Oj. Det är svårt att filma. Den här madrassen får stå där så länge. Sen brukar vi ställa den här påsen med utklädningskläder bredvid. Alltså Kristoffer har en skrivare här. En skrivmaskin. Jätteologiskt. I barnens rum. Sen är det här som spjälsängsmadrasser. Lite, vad heter det? Lite rejälare madrasser. Än där. Förr så la jag dem så här. Men då bara bråkar de om nätterna. Eller inte bråkar, men de rullar på varandra. Så. Lyckesticke. Så. Lyckeskudde. Sen så är det ett uttag där. Så då brukar jag ta en sån här litet gulligt moln. Och ha det där. Och så kudden. Sen så brukar du alltid hoppa lite. Och så har vi en kudde där till Adeli. Och så har vi ett täcke till Adeli. Och var tog Lycke vägen? Nej, men. Nej, jag sover. Åh, sover du där? Ska du inte lägga dig i sängen där, älskling? Åh, nu ska vi se. Så, och så brukar vi lägga en kudde där. Och en kudde här. Så att inte den där lilla snurpan där. Sen kan man lägga en extra kudde här också. Så. Pyjamas, va? Får se, fick du låna pyjamas av syrran? Nej. Vem är det? Pippi. Är det Pippi? Pippi. Vart du som alldeles nu så att du inte ska ha nappen? Men, hallå? Wow. Addi, du skulle ju sluta med napp. Ska du inte testa det? Om mamma får den så går jag i välling nu då. Jag måste testa. Men du, teckningen där till tomten. Glömde vi den? Är det... Ja! Men Hugo, vad ska... Det här är teckningen till tomten. Att det står Adeli vill ha paket från tomten. Och där tror jag att jag kommer ge nappen till tomten. Men vad fint. Ska vi lägga det i ett kuvert då? Och skicka till tomten. Alltså förstår du vad roligt imorgon hade? Så kan du säga så här: lyssna på mig. Nu ska ni få höra någonting. Jag har sovit utan napp. Va? Kommer inte det vara jättekul? Ja. Va? Spännande. Åh, vad spännande. Ska ni säga godnatt till alla våra fina följare då? Godnatt, bajskull. Vad fint du sa det. Nu blir de säkert jätteglada. Godnatt, bajskorv. Ska du säga godnatt? Ska du vinka? Jag kan säga godnatt. Hej då. Jag kan säga godnatt. Godnatt, kram, hjärta. Åh, fint. You promised me to tell if there's anything haunting you. You leave without saying where you're going away to. Should I worry that you won't come back? Should I worry that you will forget? My senses telling me I shouldn't worry, you know the truth.
Alltså, det gick så bra. Adelie somnade på en gång. Hon pratade inte ens om sin natt. Hon var bara astaggad på att berätta imorgon för alla att hon har slutat med napp. Jag hoppas att det håller i sig. Så imorgon så ska vi skicka en napp till tomten. Så gulligt. Jag blir så stolt över henne. Alltså hon klagar väldigt sällan. Och alltså hon är helt fantastisk. Nu har vi pratat om det här ett tag. Och jag försökt förbereda henne med att sluta med napp. Och en del av sommaren vi har trappat ner från att ta nappen när hon vill till att ta nappen när hon är ledsen, sitter i bilen och ska sova till att vi nu under de senaste veckorna bara när hon ska sova och någon gång ibland när hon är jätteledsen och nu liksom somnade utan napp. Lilla vännen, stor tjej. Nu är klockan 10:15 och jag har precis klättrat upp hit till loftet och ska gå och lägga mig. Så imorgon så blir det fortsättning av Adelie slutar med napp. Då ska vi skicka nappen till tomten. Men jag kom på, egentligen skulle jag gjort det idag nu när hon slutade med napp. Men hon ville så gärna sluta med nappen idag. Men så kunde vi inte gå iväg och posta det. Men det känns ändå som att det var bra. Typ att hon fortfarande känner att om jag skulle bli ledsen så finns fortfarande nappen hemma. Och så kanske hon känner att nej, men det gick faktiskt bra i napp utan napp. Så nu kan jag verkligen skicka iväg nappen till tomten. Det är så jag har tänkt lite här nu under kvällens gång. Men vi får väl se vad hon säger nu på morgonen. Men nu ska jag gå och sova. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Tryck tummen upp om ni gillade videon. Så syns vi imorgon. Puss och kram. Hej då!